Jag har en personlig länk för Zoom och den använder jag nästan alltid. Men det kan ju finnas tillfällen när jag inte känner mig bekväm med att lämna ut min personliga länk. Och då kan jag faktiskt skapa andra återkommande länkar. Det kan vara till exempel att jag vill ha en återkommande länk för en kurs eller för mina handledningstillfällen. Innan jag visar hur jag gör vill jag bara vara tydlig med att det här är fortfarande en länk som är knuten till min licens. Det vill säga, när den här länken används så kommer jag inte att kunna starta några andra möten. Så det är absolut inte något sätt att komma runt och få extra länkar som jag kan dela ut till kollegor och studenter. För att skapa en sån här återkommande länk så går jag till inloggningssidan för Zoom-portalen och så klickar jag på Sign in. Och här under Meetings har jag redan gjort mig en återkommande kurslänk. Och nu tänker jag att jag vill göra mig en handledningslänk också. Så jag klickar att jag vill schemalägga ett möte. Och sen är det viktigt att jag skriver vad det gäller, mest för att jag själv ska veta vad det är för ett möte. Och så hoppar jag över allt det här med tid och datum. Och istället bockar jag i att det ska vara ett återkommande möte. Och jag väljer att det inte ska vara vid någon specifik tid. Sen är det viktigt att kontrollera så att den står på att den ska automatiskt generera ett mötes-ID. Eftersom att det jag ville undvika var ju att mitt personliga ID skulle användas. Och i övrigt går det att göra precis samma inställningar som i övrigt går att göra för ett möte. Eftersom det här är för handledning så tänker jag att jag vill ha väntrum. Lite längre ner finns ytterligare inställningar. Och till exempel så skulle jag här kunna lägga till namnet från en kollega som också ska kunna använda det här handledningsrummet. Men som sagt då, inte samtidigt som jag har ett annat möte igång. Så det är kanske rätt så opraktiskt. Och sen så klickar jag helt enkelt på Save och då är allting färdigt. Och då har jag här fått en länk som jag kan kopiera och lägga in i den eller de kurser där jag ska ha handledningspass. Och den här länken ska då kunna fungera hur många gånger som helst under ett års tid. När jag sen ska starta ett handledningspass så är kanske det allra enklaste att gå in i den kurs där jag har lagt in länken eller i den inbjudan som jag har skickat till någon som ska ha handledning. Men det finns också ett annat sätt att göra det på. Och det är att jag startar programmet Zoom på min dator. Det brukar jag göra genom att söka efter Zoom. Så att jag startar programmet Zoom. Sen kan jag inte bara klicka på New Meeting, utan jag går upp här och klickar på Meetings. Och då ser du att här i en lista har jag mina olika fördefinierade länkar. Och väljer jag då den här, Handledning Åsa, och klickar på Start, så startar just den möteslänken som jag nyss skapade. Och om jag har glömt bort länken och behöver ge den till någon mera, så kan jag klicka här för att visa länken. Och här kan jag kopiera den och skicka ut den.